Vi ska undersöka olika former av energi. Och vi ska titta på en energiomvandling där lägesenergi, det vill säga ett kropp som har energi bara på grund av sitt läge, omvandlas till rörelseenergi. Och för det enda målet ska vi använda den här pendeln här. Det är en helt normal pendel, vi har en ståltråd och en vikt på ungefär 6-7 kilo. Och det handlar alltså om lägesenergi. Om vi lyfter upp den här tyngden, den här vikten nu, så att på grund av sitt läge så har den nu en viss energi. Men släpper den nu så börjar den röra på sig och får alltså rörelseenergi. Så det sker en energiomvandling. Så nu håller jag i pendeln här då på en lämplig höjd. Det vill säga den har nu lägesenergi, den har potentiell energi. Potentiell är ju någonting som betyder att någonting som inte är fullt utnyttjat ännu, utan det är liksom, det väntar på att bli utnyttjat. Det är ett ganska bra ord egentligen. Så den har nu då förmåga att göra någonting spännande. Och nu ska vi utnyttja den här förmågan genom att låta den här lägesenergin omvandlas till kinetisk energi. Vi släpper tag helt enkelt. Då börjar den pendla fram och tillbaka. Den håller egentligen på med det här i all oändlighet. Om inte vore för förlusterna. Det finns lite luftmotstånd här. Den här kabeln skavar lite. Så att så småningom stannar den ju upp. Vi ser att den här pendeln, den kommer tillbaka till precis samma höjd som den startade ifrån. Och när den har nått sitt lägsta läge här, så då har vi på sätt och vis utnyttjat all lägesenergi som fanns. Men istället så har vi en massa rörelseenergi. Och den här rörelseenergin, den omvandlas till lägesenergi när den når sin vändpunkt. Och i vändpunkten så stannar den ju tillfälligt upp. Och den stannar upp, så då har vi ingen rörelseenergi kvar. Så att den här energivandlingen, den är faktiskt fullständig. 100% så sker den. Galileo Galilei använde det här fenomenet för att härleda sin tröghetslag. Han tänkte sig som så att om man klipper av den här tråden när den är i sitt lägsta läge, om man placerar den iskan här under, då kommer den här pendeln att fortsätta glida längs den här iskanan. Den kommer fortsätta att sträva till att komma upp till samma höjd. Men om den rör sig på en iskana som är fullständigt horisontell, så når den aldrig upp till samma höjd. Alltså kommer den att fortsätta röra sig i all oändlighet. Och då kommer man fram till att kroppar som sätts i rörelse så strävar till att förbli i sitt tillstånd av rörelse.